Hjärtligt välkomna tillbaka ska ni vara. Vad roligt. Oj. Jag hoppas att jag satt den på rätt stol här. Man vet inte vad som är konstverk och vad som är möbler här. Nu är det äntligen dags för det här samtalet som jag har längtat efter, ska jag säga. Och då skulle jag vilja bjuda in Ruben Salmander, skådespelare. En stor applåd. Lukas Svensson, dramatiker. Och Mona Johansson. Och varför det? Och Mona Johansson från Sveriges största tidning och mest lästa Metro. Välkomna hit. Sa de verkligen? Jag tror att det där är ett straff för att jag, alltså förstår ni vad pinsamt. Ni vet, nationalismen handlar ju väldigt mycket om respekt. Exactly. Inkludera och inkludering och exkludering. Det handlar om att dra ett streck i sanden och skilja på vi och dem. Och det är väldigt smärtsamma upplevelser för vissa av oss. Att då ha en panel, Lukas Svensson, Mona Johansson och den enda med det konstiga namnet, Ruben Salmander, som jag lyckades säga fel på. Det är ju pinsamt. Du är förlåten. Jag är förlåten, tack snälla. Ja, hörni, alltså först och främst stort grattis verkligen. En helt fantastisk föreställning. Väldigt gripande. Och då skulle jag vilja fråga dig, Lukas, som har skrivit den här. Hur tänkte du? Vad tänkte du när du skrev? Bra är första frågan. Det är ju en bra start. Möjligtvis kan man ju tänka efter. Men det började just i den här formen, alltså av nationalismen som vi och dem. Ett uteslutande att definiera sig mot en annan. Men en aning om att det där nog inte gäller enbart nationen. Utan att det går faktiskt att fasa ner i hur vi är gentemot varandra, hur vi bildar grupper, hur vi alltså egentligen en sorts vålds- och uteslutande besatt samhälle som grupperar sig, som där man definierar sig genom att säga du är den andra, jag är den här. Alltså du menar inte bara nationalism när det gäller territoriet, utan också utan att nationalism i mindre skala. I mindre skala, att man helt enkelt kan dra ner det till den enskilda individen, till hur ett samhälles interna rörelser fungerar. Och naturligtvis som här också här där man, jag menar det klassiska i nazismen till exempel, är ju detta att man lovar en framtid där människan faktiskt kan leva i ett samhälle där man också får träda över samhällets gräns. Alltså en sorts längtan efter friheten, vantrivsel i kulturen. Som det där var liksom grundtanken, också en sorts just då en intensiv känsla av våldsamhet. Ja, det är enormt mycket våld i den här föreställningen. Jag tycker synd om Ruben och skådespelarna som får stå ut för äggkastning och allt möjligt. Ja, det är ju äckligt. Va? Ja, det är ju äckligt. Ja, det är ju faktiskt ganska äckligt. Men jag tänker också så här att den kittlar fram någon slags nationalistisk känsla hos mig i den här föreställningen på ett ganska oväntat sätt. Jag känner mig väldigt stolt över att vara svensk plötsligt. För jag tyckte att den var betydligt bättre än den norska och den danska. Och kände så här, gud, vi är så mycket bättre. Tänkte inte ni det? Ja, det är en enda som inte håller med, men vi bryr oss inte om dig. Nej, men för jag tänkte, gud, vi är så mycket bättre. Vi gör så mycket bättre konst. Vi har så mycket klokare saker att berätta. Och det här kan vi ju säga fritt, för nu streamas vi inte längre. De hör inte oss i Danmark och Norge. Så att nu kan vi vara så där yttrandefrihets, ni vet, ivrande, modiga. Men då tänker jag så här, det är just detta som är nationalism. Det egna självförhärligandet. Myten om att vi är bättre. Om att vi är moraliskt överlägsna de andra. Och då tänker jag, hur liksom, det här har ju du ändå försökt skildra. Men är det någonting som du upplever? Du lever ju ändå i Danmark, i Köpenhamn. Går du omkring och känner dig mycket bättre än danskarna? Ja, det är klart. På vilket sätt då? Lukas? Nej, det kan jag inte göra. Jag lever ju med en danska, så jag kan inte,
Jag kan ju inte gå runt hemma och känna mig bättre. Dagarna ända, det skulle ju vara gräsligt. Vad som händer väl där att jag blir kanske lite mindre svensk, för min svenska blir så dålig. Den blandas upp med danskan, det blir skandinaviska. Däremot så händer det ju saker med den, att jag plötsligt har liksom fått en smak för Evert Taube och andra saker som jag aldrig haft så intresserad för den. Och det beror på att du bor... Nej, men det är någonting med språk. Alltså, eftersom jag skriver och samtidigt så att jag läser betydligt mer dansk litteratur och dansk språk, så att jag tar in det hela tiden. Men det är som att det finns någonting som behöver hemspråket, säger du. Men det är det som jag märkte tydligast med. Men den egna identiteten brukar man ju också säga att den ofta förstärks i mötet med de andra. Mm. Så kan du känna att din svenskhet har förstärkts på något sätt? Det har den ju säkert. Jag menar, det skulle inte fungera om jag plötsligt låtsades vara dansk eller låtsades vara någon annan. Då skulle vi aldrig kunna mötas. Så det hade ju blivit... Mm. Liksom jag vill prata vidare om dig, för jag vill också veta mer om den danska nationalismen och hur du upplever den. Ruben Salmander, jag tänker, vad är nationalism för dig? Hur skulle du definiera nationalismen? Det är oerhört komplicerat för min del. Som jude så har jag liksom... Min familj och mitt folk har ju en erfarenhet av nationalism av olika slag, där det företrädesvis har varit negativt. Det har handlat om uteslutning, just som vi pratade om i föreställningen. Här har vi det här, man förstärker, nationalism är för mig vi och dem-känsla, att man stärker sin egen identitet genom att utesluta andra, eller att hata andra, eller att ge dem olika epitet som inte stämmer överens. Men din judiska, om vi stannar där vid din judiska ursprung och dina rötter och din familj, på vilket sätt har du fått uppleva den här judiska nationalismen? Hur har du, liksom, vad är det för erfarenheter du där? Lite grann i förväg nästan, för du sa den judiska nationalismen. Det är lite intressant i och med att jag tillhör på något sätt den kosmopolitiska judiska traditionen. Det vill säga, och diasporan? Diasporan, alltså det vill säga att jag hör hemma i Europa, det är mitt land, Europa. Jag känner mig hemma här, jag känner mig hemma i den kulturen. Sen har det uppstått en judisk nationalism i med Israel. Nu har vi liksom 30 minuter på oss här, så vi ska inte gå in på Mellanöstern. Så vi ska inte kanske fördjupa oss i Israel? Nej, det ska vi inte göra, men det är också en form av nationalism. Och för min del så klingar det... att lika illa liksom, i alla lägen. Liksom. Nationalism blir ett uteslutande. Mm. Och det leder historiskt ofelbart till krig, till mord, till vansinnesdåd. Mm. Jag tänker på sådana som du och jag, som ändå har flera olika kulturer. Mm. Jag undrar också ibland om vi kan vara så här dubbelnationalistiska. Ni vet, nationalistiska i dubbel bemärkelse. När jag såg den här föreställningen så blev jag väldigt glad, Lukas, för att du hade en massa grekiska ord som anakronism och dionysiska och apolitisk, och det fanns liksom en hel rad, och jag kände så här, jag fick nästan lite hybris helt enkelt, och det är ju någon slags chauvinism, eller vad man ska säga, som jag har fått ärva, för att vi marineras ju i någon slags nationalistisk anda. Och då tänker jag också att samtidigt så kunde jag känna någon slags svensk nationalistisk känsla. Kan du uppleva de här dubbla nationalismerna? Ja, det kan jag göra. Fast jag betecknar inte som nationalism. Utan? Jag vet inte. Alltså, jag är glad att jag bor i Sverige, som är ett sånt bra land. Om Sverige var från Stockholm till Trondheim så hade det varit okej för mig också. Det är inte det som gör Sverige för mig. Utan Sverige är det samhälle som vi har skapat här, som är unikt i världen. Där vi är väldigt jämlika, vi strävar efter ett jämlikt samhälle på ett helt annat sätt än vad jag upplever i många andra länder i Europa till exempel. Sen har vi också trampat i klaveret nu genom att vi har släppt in ett främlingsfientligt parti i vår riksdag.
Då har vi misslyckats liksom med jämlikhetsidén och med att försvara friheten och demokratin. Men Sverige är unikt och jag är väldigt glad. Och då kan man säga att jag är stolt över att vara svensk. Det betyder inte att jag är nationalist. Det betyder att jag är glad och stolt över det här samhället som jag tillhör. Men det är precis som du sa, det är ganska komplicerat. För nationalismen har ju faktiskt en positiv sida också. Det är den här gemenskapen. Mm. Det är det här som förenar oss. Det är det här som du säger, att du förknippar jämlikhet eller jämställdhet med Sverige. Mm. Jag tänker, Mona Johansson, du har ju varit, du har ju jobbat med Metro, men det är ändå Sveriges största tidning. Och det är en tidning som också är viktig i det avseendet att den läses också av människor som inte har råd med en prenumeration. Och kanske människor som inte hänger på Dramaten. Och jag tänker att du har ändå varit med och arbetat med media sen folk skrev insändare. Som de skrev fortfarande insändare. Ja, men skrev, du vet, och skickade och så här slickade kuvertet och skickade iväg det. Alltså långt innan den här interneteran. Och jag tänker, på vilket sätt upplever du nationalismen? Hur ser den ut i ditt arbete? Jag skulle säga att man ser det mest i form av det som gränsar över kanske till att bli extremt. Och det har definitivt blivit mycket mer tillgängligt via de nya sortens medier, internet förstås. Mm. Och så, jämfört med hur det var när det bara var papperstidningar och pappersinsändare. För då fanns inte de här nättrollen såklart. Nej, då fanns inte de nättrollen. Det fanns det vi kallade för rättshaverister, men de ägnade sig åt andra typer av haverier då. Och rättshaverister skriver ju också fortfarande jättelånga brev som inte orkar läsa klart. Väldigt, väldigt långa brev. Ja. Mm. Eller hur? Men då undrar jag så här, okej, så att ni ser att det finns en nationalistisk våg. Har den ökat? För min upplevelse är att den här nationalistiska vågen som sköljer över Europa, att den har ökat. Att väldigt många liksom som kallar sig för nationalister och därmed inte sagt att de älskar sina länder har tagit sig in liksom på första parkett och så vidare. Men är din upplevelse att nationalismen har ökat? Ja, min upplevelse är att nationalismen har ökat. Och i alla fall har den konkretiserats på det sättet att det är väldigt mycket kommentarer. Det är väldigt många... systematiskt sätt att försöka påverka debatten och så vidare. Men vad gör man då som chefredaktör och ansvarig utgivare? Påverkas man av detta? Och hur påverkas man? Det vore säkert naivt att säga att man inte påverkas alls, för det gör man säkert. Men det är klart att man försöker ju naturligtvis hantera det här på ett sätt som gör att man tittar igenom lite grann genom, är det här verkligen en majoritet som tycker så här eller är det en kampanj? Mm. Och det är väldigt mycket kampanjer som pågår. Att man tänker, det systematiska, liksom, nu ska vi bestämma oss för att ta över den här kommentatorstråden och sådana saker. Det är väldigt vanligt. Mm. Men om vi kallar det här för någon slags destruktiv nationalism, det är också så att det är de som är mest högljudda. Ja, och det är det jag menar, att man får inte luras av att tro att de är flest bara för att de är mest högljudda. Mm, just det. Ja. För att det är ju vad ska jag säga, alla de andra som inte är högljudda är ju oftast många, många fler, även om de inte alltid kommenterar och kanske ibland tystare än de borde vara också. Ja. Men det finns ju också en konstruktiv, eller en ganska sympatisk nationalism. Det här när vi förenas, när vi vinner vinter-OS eller när vi vinner VM. Det har vi kanske gjort ännu. När Marcus Hellner skidar in med en flagga i högsta... Precis. Och när vi vinner olika liksom internationella tävlingar eller vad det nu kan vara. Ja, OS är ju ett jättebra exempel. Och då är det ju så att medierna odlar det här då, eller hur? Vi ser det så? Ja, det kan man ju säga. Jag tycker inte att man behöver sätta det liksom i motsatsförhållanden. Jag tycker inte för att man har någon sorts konkurrenssituation och förenas
via olika länder här och tävla mot varandra, att det automatiskt betyder att det liksom är osunt i någon sorts annan ände. Jag tycker att man kan få göra det, för att man ofta så handlar tävlandet mot varandra på ett ganska jämbördigt plan. Och då är det är inte samma sak som att man systematiskt försöker liksom att slå på de svaga. Nej, just det. Mm. Jag tänker på när man talar om nationalism, så har vi ju samtidigt en galopperande globalisering. Det händer ju väldigt mycket. Och det finns allt fler människor som på något sätt förlorar fotfästet. Det kan vara nedmonteringen av välfärdssamhället, det kan vara en rad olika skäl. Vilka tror ni är nationalismens apostlar som vi talar om här ikväll? Vad är det för människor och vad har de för drivkrafter? Jag tror att det är som du är inne på nu, att nationalism av den här osunda reformen är ett symptom. Ett symptom på hur vårt samhälle ser ut. Där är det väl Norge som skiljer sig från övriga Europa. Mm. Men där vi har socioekonomiska orättvisor genom hela Europa. Där det även finns en viss politisk färg genom hela Europa som skapar jordmån för den här formen av osund nationalism. Mm, nej, men för också den ekonomiska krisen som har liksom härjat i Europa. Men hur sjutton förklarar man då den norska nationalismen och den växande rasismen? Och då menar jag också post Breivik, alltså. Ett land som ändå skakades om. Hur förklarar man det? Det är bara... Nej, nästa fråga. Ja, nej, men om man ska försöka så är det väl ändå så att Breivik är så pass extrem så att han faktiskt blir sitt eget fall. Alltså han blir en särart som man inte sätter samman med en sorts mer liksom accepterad nationalism. Så tror jag man ska sätta att faktiskt det våldet är så extremt, den handlingen är så grotesk så att den kommer liksom sättas i enmanstanke. Just det. Vilket gör att den andra den kan leva, men hur den... Det var ju rumsrena norska politiker som tog avstånd från våldshandlingen, men som faktiskt förstod vad han pratade om. Och det är ju på ett sätt att sanktionera liksom det här tankesättet. Det är också vad som händer är att vi förskjuter gränserna liksom för vad vi tillåter, vad som blir acceptabelt. Anständigheten. Det som har hänt nu i Trondheim på museet där den norska kulturministern som åthutar chefen där för att han har skrivit någonting som inte passar henne. Det här är ett sätt liksom att demontera vår demokrati och det som vi värnar om. Och jag ska passa på att säga att alla tre kulturministrar skulle ha faktiskt varit med här ikväll. Men av olika skäl så backade de, och jag hyser en vag misstanke om att nationalism också i dessa valtider är en ganska het potatis att diskutera. Men det var bra att vi tog upp också Norge och det som hände med deras kulturminister. Jag tänker så här, hur tycker ni att den svenska nationalismen skiljer sig jämfört med den danska och den norska? Alltså, när vi talar om anständighet, vi anklagas ju ofta för att inte våga tala ut, för att vara för fega, för att lägga locket på, för att vara dumsnälla som Carl I. Hagen sa till mig på 90-talet när jag var där. Och så vidare. Och de hävdar då att de är mycket modigare och vågar säga saker och ting. Vad tänker ni? Hur skiljer sig? Jag tror att de delvis har rätt. Jag tror att vi har varit ganska bra på att försöka liksom bara putta ner det och säga att det är liksom, de förstår inte bättre. Och jag tror inte att det är rätt metod. Och det var därför också som vi ville göra den här kampanjen ihop med Dramaten. För att man måste kunna prata om de här frågorna och försöka skapa något sorts sunt klimat för att diskutera det. Ja. Att skapa ett sunt samtalsklimat, även när det inte är svenska nationaldagen den 6 juni. Men jag tänker att, vad fick ni för reaktioner då? För att när jag har läst enkätsvaren och jag har läst på Twitter och så vidare, så har det inte varit mest rasistiska eller främlingsfientliga eller xenofoba svar, utan det är faktiskt väldigt blandat. Mm. Och det
Det var absolut en farhåga att det skulle domineras kanske av krafter som vi kanske inte ville skulle dominera det. Men det tycker jag verkligen att vi kunde se att så har det inte varit, utan vi har fått igång en diskussion, och den här hashtaggen nationalism för mig har om man tittar på den så ser man alla möjliga svar och funderingar och tankar. Och det är samma sak, vi skickade ut, eller vår reporter Carolina Skoglund skickade ut frågan som en enkätfråga också till väldigt många människor. Vi gick både ut och pratade med, det vi brukar säga, vanliga människor och skickade ut dem till mer kända personer. Och det var inga problem att få folk att svara. Vilket vi också tänkte att det kanske inte alltid är så lätt. För det är inte alltid så populärt med enkäter. Det var ju från Alf Svensson till Gina Dirawi. Nej, men alla har ju ett jättebrett spektrum. Men jag tänker, du säger att vi kanske inte har låtit dem komma. Menar du att medierna eller någon har kvävt de här rösterna? Jag ska inte säga kvävt, det tycker jag är lite för hårt sagt, utan mera att hela tiden se det som ett problem som egentligen bara har med upplysning att göra. Jag tror att det finns något i det här, därför att jag tror att det är genom samtal som vi kommer vidare, som vi förhöjer vårt medvetande. Och bara den här panelen är ju egentligen felaktig, för vi har ingen som representerar någonting annat. Vi sitter här och kliar varandras ryggar och vi har ingen som har en annan åsikt. Men, och det tycker jag är fel. Mm. Och det är samma sak tycker jag inom media. Liksom, att där måste man låta dem med obehagliga åsikter, så länge det inte handlar om hets mot folkgrupp och så vidare. För det har vi lagar som det gäller. Men när man pratar om invandring eller hur man vill att Sverige ska se ut, att de måste få sin röst hörd. Att kväva eller kväsa, det tror jag, det blir en väldigt, väldigt dålig förlängning på. Men samtidigt så talar vi om att de också får väldigt mycket utrymme, eller tar sig väldigt mycket utrymme. Och om man tänker efter, ibland får man en känsla av att det är en majoritet i Sverige som hyser sådana exkluderande tankar. Medan det liksom egentligen är en minoritet. Får de inte oproportionerligt mycket uppmärksamhet? Jag tycker att de får en uppmärksamhet som bygger på att vi också tycker att vi tycker att de är extremt korkade hela tiden. Det blir ingen rejäl debatt. Man tittar på YouTube-klipp på SD-representanter i kommunalfullmäktige i Karlstad och så garvar vi läppen av oss. Istället för att man tar sakfrågor och diskuterar med dem och ställer dem mot väggen. Och men får man lite skratta, menar du? Det är klart att man måste få skratta, men situationen är så pass allvarlig. Vi har ett främlingsfientligt parti som har kommit in med nästan 10% i vår riksdag. Det är en skam, tycker jag. Jag tycker det är hemskt. Så hur borde vi... Jag tror att nationalismen är större än så. Jag tror inte bara man kan tillskriva ett speciellt parti. Men hur borde vi hantera den här nationalismen som kan vara problematisk? Lukas, nu ska du få komma med ett kokboksrecept här eftersom du har sett till att det har krossat så mycket ägg. Ja, vi kanske inte ska krossa några ägg då, men... Nej, men jag tycker liksom, du är en konstnär, du är dramatiker, du är så bra på att klä samtidens problem i ord. Men jag kan tänka mig att det kanske inte är så att du avkrävs... Nej, jag tror nog en teaterföreställning är på något vis en reaktion på något vis. Alltså är det något... Ett försöka ge ett uttryck på ett förslag på en karta. Ett förslag på hur hänger det här ihop? Varför gör det? Vad är det som gör att man upplever det så här? Varför skriker man så här? Men... Att det skulle vara svaret på något, det vet jag inte. Men möjligtvis skulle man kanske kunna titta på det där och se var tar man det därifrån. Så när alla de här människorna som har sett din föreställning går härifrån ikväll, vad skulle du vilja att de tänker? Eller att de gör? Ja, det var ju en väldigt svår fråga. Jag vet inte om man jag vet inte hur det är att vara dramatiker. Jag tycker det låter helt fantastiskt. Ja, de kommer, men de har en vision, en ambition, en mission och bara
när de går härifrån så vill jag att de ska reflektera. Oavsett vad så kommer de väl att tala med varandra om huruvida det var bra eller vad det var bara. Vad sa du nu? De kommer väl i alla fall att tala med varandra om huruvida det var bra eller bara skit. Jag menar, så brukar det vara efter teater. Du förstår ingenting. Nej. Det är alltså skånska han pratar. Det är skånska. Ja, det var väldigt, jag undrar om man började snacka danska plötsligt. Det ligger ju nära. Det är skånska. Det är skånska. Eller apropå men, inkludera, exkludera, språket. Mm. Ja. Men nationalism, du säger att det, jag vet inte för tydligen sak när du sa att det inte är ett speciellt parti som står för det här. Nej, men jag tänkte att nationalism måste vara större det. Än så. Ja, nej, men den här formen av exkluderande nationalism så här explicit är ett parti idag i vår riksdag som står för. De andra partierna har nationalistiska drag eller kan uttrycka sig på ett sånt, men inte på det sättet som Sverigedemokraterna, och det kan jag stå för liksom, om du är orolig för. Nej, jag är inte orolig. Verkar jag orolig? Nej, jag bara säger, för jag menar verkligen att det är de som står för den här formen av politik. Ja, jag vet, men vet ni, vi kommer tyvärr inte ha tid för frågor, utan vi får ta det nu. Jag vill komma ett påstående. Ja, jättesnabbt. Mm. Att det inte är sant, utan det är så här istället. Mm. Jättebra, bemöta. Ja, osanningarna. Ja, man ska bemöta osanningarna, säger vår vän här. Tack så hemskt mycket. Hörrni, innan ni avslutar så ska ni, eftersom ni tycker ganska lika Ruben, så ska ni ändå få komma med en mening. Hur ni... Alltså, vinner vi någonting på det här? Ja. Ni vinner absolut. Och jag ska säga vad ni vinner. Ni vinner på riktigt. En trisslott. Världens... Nej, inte ett trisslott som bagatellartat. Nej. Utan jag skulle vilja att ni bara säger en mening om nationalism innan ni går härifrån. Det ska gärna låta snyggt. Lukas, du vet att hoppet... Står det dig här? Ja, eftersom jag inte hinner tänka ut någonting så kommer det bara till mig romantisk vanföreställning. Romantisk? Romantisk vanföreställning. Romantisk vanföreställning. Och de föreställningarna har ju du utmanat med din föreställning. Ja, och den var romantisk. En romantisk vanföreställning. Ruben? Otidsenligt. Otidsenligt. Så tror du att nationalismen är på utdöende? Nej, det kanske jag inte tror. Det är min förhoppning. Okej. Det låter hotfullt. Och sist men inte minst, Mona Johansson. Ja, jag är inte konstnär utan hantverkare, så jag säger avgränsande. Avgränsande. Mm. Ja. Och jag skulle vilja säga att det är inte bara ni som vinner här, utan alla här kommer att vinna, eller alla är vinnare. För nu kommer det här samtalet, nu när vi har applåderat och tackat för det här samtalet, så kommer vi också kunna ta del av ett program som jag faktiskt brukar lyssna på väldigt mycket, nämligen Filosofiska rummet. Där blir det dags för mer fördjupning, och då är det Göran Rosenberg, författaren, Lena Haldenius, professor och expert på politisk filosofi vid Lunds universitet, och Annika Strömmelin på Dagens, som är Dagens Nyheters EU-korrespondent. Och allt detta kommer ske uppe i marmorfoajén, om jag inte helt är ute och cyklar. Det är väl en jättefin belöning. Jag vill säga ett stort och varmt tack för föreställningen, för er medverkan här och för alla tankar och synpunkter ni har delat med er. Och tusen tack till alla er som var med ikväll. Fortsätt, håll den här diskussionen vid liv. Tack så mycket.